Tjena, tjena allesammans! Det är Martin här från Sweden Noob Gaming och idag kör vi FSX, i alla fall så vi försöker köra FSX. Så, det blev lite problem där i början, men det får vara så. Och idag kör vi den här vackra, fina Airbus A320-planet ifrån Wizz Air, eller levererat i Wizz Airs färger. Väldigt fint tycker jag. Full 3D nästan i alla fall i cockpit, trots att det är en freeware. Och varför följer jag ut hjulen för? Det är en konstig fråga. Vi ska landa på Malta Airport, eller Luka International Airport idag. Och jag tror att det kommer gå bra, hoppas jag i alla fall. Och som ni ska se nere i vänster högra hörnet så flyger jag overspeed. Och ja, det får vara så. Det här är väl avsnitt typ 3 eller någonting sånt där. 2, 3 kanske. Här på min YouTube-kanal så blir det någon gaming, men jag kanske sa det i början. Jag ber om ursäkt för det jättekonstiga början med massa klickande och sånt där. Det blir ju så. Helt enkelt. Därför så kommer jag kanske på något bättre sätt att göra det nästa gång. För det där var inte bra. Helt enkelt. Ja, där kan ni ju se flygplatsen. Om ni ser musen så ser ni flygplatsen. Jag har gjort en uppgradering på den. Alltså jag har laddat upp ner en extra grej. Så det ser lite mer ut som på riktigt. Också gratis. Det är bra. Och jag ska försöka göra ungefär den riktiga inflygningen. Eller den inflygningen som jag gjorde när jag flög till Malta. Då flög jag dock inte med Wizz Air, men jag tycker det är ett fint flygplan där. Och nu ska vi se. Här är en av inte alls varit många FSX-videor på svenska. Jag har jättesvårt att hitta videos på svenska. Jag vet inte varför, men ja, okej, jag tror jag vill ibland kolla på en svensk FSX-video kanske. Jag vet inte vad ni tycker. Jag tycker det. Fast sen om ni vill kolla på någon riktigt duktig, rekommenderar jag Matt Davis, eller liksom inte heter han. Han är riktigt grym på flygsimulator. Kanske kan länka hans kanal i beskrivningen. Kanske, inte säkert. Beror på ifall jag orkar. Och kommer ihåg det vill säga. Så, snart ska vi göra en helt omsväng. Som vi ska flyga ner och landa på den här banan. Är tanken i alla fall. Och där får vi väl se hur det går. Inte alls säkert att det går bra. Så nu har jag höjt min trafik väldigt mycket, så det kan hända att det kommer ett plan på banan när vi ska landa. Det får vi se. Jag tänker att vi börjar svänga nu. Sådär någonting. Så det ser ut nu. Det känns som att vi svänger hur mycket som helst, men det gör vi inte. Oj. Sådär. Speeden. Nu kan vi följa ut landningsställen. Än så länge ser det bra ut. Just nu flyger jag i outside view. Och det beror på att jag tror att det blir roligare för er att kolla när jag flyger outside view. Men där får ni säga om ni gör flera videor på det här att ni vill se inifrån eller ja. Nu ska vi se hur det här går. Än så länge ser det bra ut. Den. Ska inte sitta här och sjunga, men då.
Det känns som att jag flyger lite lågt kanske, men det... Nej, kanske inte gör. Nej, det gör jag nog inte. Då ska vi se. Det ser ut att kunna bli bra. Jo då, det här kommer nog gå. Jag kommer ut lite för långt. Men det löser vi lätt nu när vi flög så långt ut, vilket är bra. Så här, någonting där ligger alldeles runt ett här längre. Det kommer lite sådär. Det här kan nog bli bra. Nu kör jag banan tydligt här. Nu kommer det in. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska prata om nu när jag kör sex och inte Minecraft. Men det är väl... helt enkelt. Och jag ber återigen ursäkt för introt där som blev väldigt konstigt. Det var inte meningen. Och som ni kanske ser så kommer det ut ett plan på banan nu, vilket är jätteirriterande, men... det känner jag att jag skiter i. Alltså, jag orkar inte vänta på. Jag ska fixa det till nästa gång att det inte blir så. Så... ja, det blir jag också om ursäkt för, men... ja, så får det vara. Det är liksom... jag har höjt min trafik till absolut max. Jag inser nu kanske inte är superbra. För jag orkar verkligen inte göra om den här videon. För det var typ 5 försök bara för att bara få igång simulatorn. Så. Ner med farten. Så ska vi se. Sådär ja! Fint! Och där har vi det där planet som vi skiter i. Wow, magic. Det är så jag får göra, känner jag. Men det blev ju en hyfsat snygg landning ändå. Och här för er som kanske har flugit eller kommer flyga på den här flygplatsen så ser ni att, eller kommer se att det här är mycket bättre gjort i min uppdatering. Alltså, och här kan vi faktiskt svänga av. Eller tydligen inte! Lol. Ja. Han tog ta banan. Ska jag göra med mig? Jag tror väl att vi åker in till någon gate här i närheten och... ställer oss där. Ja. Hyfsad landning tycker jag ändå ser fint på bakhjulen och allt. Och nu har jag obegränsat med flygmodeller också för att jag har börjat ladda ner från internet.
Så därför kan ni också säga om ni vill se något flygbolag eller ett speciellt flygplan, flygplanstyp. Så kan jag nog fixa det. Så det är väl nice. Här borta ska vi nog, jag tänker vi ställer oss här den närmsta gaten faktiskt. Så, och då så svänger vi in här. Så. Perfekt. Oj, så ska mitt plan svänga av sig självt också, det är ju fint. Där, kontrollpunkt, sätter vi på parking brakesen, skift E för att öppna dörren, mycket fint, skift E2 för att öppna bagageutrymmet. Ja, det var allting som jag hade att berätta och visa idag på dagens FSX-video. Hoppas att jag får till ett bättre avslut nästa gång. Och, eller bättre början menar jag såklart. Och så vill jag gärna be er att kommentera, likea, prenumerera om ni gillar det. Och men nära nu. Och ja, sprida kanalen vidare som jag brukar säga. Och säg gärna om ni vill se mer FSX, för jag vill gärna spela in mer FSX för jag tycker att det är roligt. Så det var nog allt som jag hade pratat om den här gången, så hej då!